Vi ska ner till affären, så ska vi hämta en glutenfri semla. Det har varit på jakt i typ 3 dagar, Johanna. Glutenintolerant. Och semla är tydligen svårt att få tag på, så vi har ringt runt. Sen visar det sig att ett café som ligger typ 1 kilometer bort kanske, de har det. Så nu ska vi dit. Och sen ska vi hämta en leverans från right.se. Jag har fått lite, lite nya prylar, så det blir spännande. Yes. Efter försök på 7 olika kaféer har vi semlorna i handen. Vad random material det här är, om jag är i en cykelvlogg. Men nu ska vi hämta ett paket från ride.se och jag är aspeppad. Okej, mission accomplished. Vi har semlor. Vi har ett paket. Nu åker vi hem och så öppnar vi paketet och ser vad som finns i det. Okej. Första paketet. Ett par nya dojer. De här har ni sett förut om ni har följt mina vloggar. Det här är alltså LC Riding Shoes. De här har vi kört med hela den här säsongen. Sen har vi en sjukt spännande ny grej här. Och ni kanske kan gissa vad det kan vara med den här bilden. Ja, det är blandsemla. De har kommit nu. Okej. Okay. Oj, ja! Oh. Nej, men det var en hjälm här i. Precis som på bilden på backsidan. Titta vad nice. Right.se branding. Ja, den faktiskt. Nice. Jag får se då. Vit pockhjälm med lite right. Snyggt det var. Integrerat i så. Verkligen. Ja, jag ska se om jag kan ställa in den här som passar mig. Just det, så det är man då. Och är det snyggt? Ja, jättesnyggt. Ja. Sitter sjukt skönt också. Jo, på torsdag ska jag ner till Linköping med alla och det kommer förmodligen vara senare i den här videon. Vi ses i hangaren. Och vi är i hangaren i Linköping. 2,5 timmar från Stockholm. Jag och undrar om alla kan gissa vem som är bakom kameran idag. Nej, ja, de kan inte gissa. Nej, det finns ingen som kan gissa. Vi är i Linköping, vi är i hangaren. Jag har varit här en gång förr i delen av mitt liv. Och då hyrde man stället på natten. Så jag kommer ihåg att man slaggade här och så käkar man typ 8 billigspizzor under hela natten bara för att överleva. Bra hälsa. Sjukt atletisk natt. Man dygnar och äter billigspizzor. Sjukt bra. Nu är vi tillbaka. Ska vi börja testa den här eller? Ja, bollen. För jag ser lite giltiga tricks då? Ja, giltiga tricks, okej. Okay. Men ja, jag ska bara köra skitfort runt den här bollen nu. Är du med eller? Kör på, kör. Wow. Åh, one foot. De har sjuka tilt-up-ytor där. Ja. Quarter pipes. Jag funderar på att göra en liten jibline där. Men vi tar oss dit då. Nu. Nej, istället faktiskt, för att jag måste säga att jag är asimponerad av den här bollen. Ja. Det är galet så bra. Mjuka vinklar liksom. Eller kan inte du göra något coolt mellan bara så jag hinner återhämta mig? Ja. Måste jag göra giltiga tricks eller är det okej med ogiltigt? Alltså, du kan göra ett ogiltigt, max. Oh. Resten måste vara fett giltigt. Okej. Okay. Yeah. Ja då! Yeah! Ett ogiltigt trick, men det fick jag. Ja just det, ja, det var när du gick ner där. Ja just det. Ja men det var bra. Tror du om tail whip tail tap då? Den? Då ska vi ta i. Ska vi köra båda två eller? Ja. Vill du börja eller? Stefan på sådär. Min sax vann, för den var mycket större än din sten. Va? Så jag börjar. Ja just det, ja, bra. Ja. Ska jag köra den emellan? Är du trött eller? Ja, men kör den. Jag kör den emellan. Oj. Nu chockerade jag mig själv igen. Ja, det där var bra. Ah. Whip tap first go. Tycker du om den här kupen? Jag tror jag gillar den. I alla fall för det tricket. Ej, vad snygg hjälm du har, Elof. Det är en pockhjälm. Vet du vad? Jag filmade faktiskt igår när jag öppnade den här. Jarro! Oh!
Bra jobbat. Tack. Okej, nästa trick. Jag har sett att de har en hipp här inne i bollen. Typ där. Oh, shit. Ska vi testa den eller? Ja. Yo. Nice. Den är typ lite jibbig alltså. Ja, jag ser en bra möjlighet här. Vad ser du? En möjlighet här att hoppa fly out och sen hoppa ner i banken efter. Ja. Hallå? Vill du göra något där? Backflip upp och tail whip ner. Vill du börja eller? Ja, visst. Okej, okay, nice. Okej, okay, jag gör backflip upp och sen ett valfritt trick ner då. Yeah! Oj, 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 vad snyggt. Den gjorde du väldigt bra. Ja, tack. Det var lite kul. Kändes det bra eller? Ja. Hur var det att flippa upp? Ja, vad chill. Bara all fart i världen och bara tänkte på allt. Ja, men du tänker på allt är skitjobbigt. Ja, det är jobbigt. Ska jag göra det igen bara för appen? Ja, gör jag det. Jag måste göra en bar. Ja. Annars vinner ju Alex. Ja. Oh. Det här var faktiskt sjukt alltså. Jag funderar på om vi ska testa streetytan, eller boxarna eller någonting. Ja, streeten är ju tom nu typ. Ja, det är ja. Perfekt. Kör dit. Okej, streetbanger från dig först. Ja. Nice! Jag ska ju över. Den första var lite cool log. Ja. Yeah! Så ja. Halle, gör något här då. Oj! Han ska bara in. Alltså det här kan du också göra. Vi gör det tre försök annars går vi vidare. Det är lättare trampa åt det där. Jag har ett tryck nu. Ja, berätta. Man tärnar upp, sen trea ner. Vända, manual, till no-hander. Den är lite tung. Men jag är på. Yo. Oh! Jag kanske ska göra om den i tacken bara. Ja. Så den blir lite coolare, för det där kändes lite så här. Det är svårt för... När man gör en manual-tack, allt måste hända så fort. Det är så explosivt trick. Ja. Du går från bakgrund så ska du bara producera massa momentum och släppa tassarna av dig liksom. Ja. Det är lätt att den hamnar typ här. Vad fult, men jag tar den alltså. Ja, fan. Fan, coolt ändå alltså. Jag kom bara på en grej jag vill göra nu. Full cab ner här. I believe in your balls, som jag brukar säga. Yes! Yeah! Alltså bunny bar och sen landa i manhole och sen bara av. Ja, det är faktiskt, det är coolt. Det är tech. Ja. Yo! Det här var jävligt coolt alltså. Ja, oh, tack. Jag fångade så här. Kolla. Man kanske inte ser det så bra. Jag fångade mitt fingret så här. Oj. Mitt på syret. Så där ja, med lite spice på slutet. Behövde lite vila bara sen, det var det. Ja, det där så bra ut. Riktigt bra. Bra jobbat. Ja, den tar jag nu. Den tar du nu. Jag vet inte, nästa gång man ska köra någon boxline. För det är så här, här har vi en box, starton box och sen en liten spine där. Ja, det gör vi. Det är ledigt nu också. Vi kör den eller? Ja. Vem börjar då? 1, 2, 3. Yes! Okej, börjar du då eller vad? Ja, okej. Okay. Okay. Nu får du göra något coolt, Alle. Ja, jag gör en tail whip på dubbelbar. Yeah! Så ja. Galant! Tack. Okej, nu ska jag... Ska du göra? Göra något ascoolt här. Ja, jag ska göra en backflip. Ja, nej. Och en barbar back. Okej, okay, kör. Alltså, det här jag blir det. Ja.
Oh. Yeah. Jag tappar händerna upp och ner, såg du det? Ja, jag såg, oh shit. Det var tur att du har den tillbaks. Ja, men det var precis här. Ja, det var nära. Har du någon line till mig då? Ja, jag skulle vilja se en... Jag vill se en trea... En truck. Ja. Till en stor zoo här. Vi kör, vi kör. Jo! Ska jag kolla dig nu då? Okej, kolla mig. Jag vill se en Oppo 3. Alltså jag är askren för Oppo 3 där. Är det? Ja. Du kan ju börja lite flyout. Okej, jag testar flyout. Ja, först flyout. Men sen vill jag se en bar to tuck. Ja, det borde gå. Jo! Tight. Det var riktigt, riktigt bra. Kan du flippa den? Jag skulle kunna göra det. Har du sugen? Ja. Ja. Flippa hade varit god till Barbara Back. Ja, visst. Det är en fet line. Alltså flipparen var svin nice. Nice, jag tog i lite. Ja. Men så glömde jag den här då. Ska jag göra en sån här bara? Yeah! Som smör. Så ja. Vi fick en sjukt smart idé. Vi vill göra backflip till manual till barspin. Upp i bowlen och sen ner i backflip. Oh! Hur känns det, Elof? Alltså bättre och bättre. Jag har gjort några nu, men nu, jag listade ut att... Först gjorde jag för höga flips. Ja. Så det blev för mycket impact när jag landade, så framhjulet åkte ner direkt. Just det. Men nu får man gå upp ganska snabbt som en ryckig flip i början. Oh. Gå lite lågt. Sikta mot bakhjulet. Jag känner jag kommer närmare och närmare. Det kommer gå. Det kommer. Nu är det din tur. Yes, vi kör. Det där var så himla nära! Okej, det där tog typ ännu mer försök än senaste gången. Alex, du hann inte ens göra din backflip till manual till barspin. Det får bli du nästa gång. Hallen stänger nu liksom. Ja, hallen, ja exakt. Just det glömde jag säga. Hallen stänger. Så det är därför hallen inte hinner. Men ja, prenumerera, likea, kommentera. Och gå in på Hallens kanal också. Vi ses i nästa video. Ha det gött. Tja.